Hej! Jag brukar ju vanligtvis prata om aktuella nyheter. Idag tänkte jag istället gå lite på djupet om något jag tycker är väldigt viktigt. Hotet mot yttrandefriheten. Jag hoppas att ni har möjlighet att ta er tiden att lyssna på mig och sedan dela med er av era erfarenheter och tankar kring allt detta i kommentarsfältet. Konservativa profiler stängs av och censureras ifrån plattformar. Detta hyllas. Det är lätt att falla in i ledet och börja hylla censur av meningsmotståndare. Visst är det lätt och kul när någon man inte riktigt håller med om bara, vips, försvinner ifrån samtalet. Det skrivs givetvis saker hela tiden som man inte riktigt håller med om eller saker som man kanske till och med blir upprörd över Jag möts dagligen av tweets från exempelvis Linda Snäcker, Annika Strandhäll och Anders Lindberg som gör mig frustrerad och får mig tänka att jag gärna skulle vilja doppa min mobil i närmaste toalett Men vet ni vad jag inte vill göra? Stänga av dem från plattformen bara för att jag inte håller med dem det jag kan välja att göra är att antingen sluta läsa deras inlägg eller bemöta dem med argument som visar på att de har fel. Det är så ett samhälle utvecklas. Genom diskussioner, argumentationer och inte minst genom att människor med olika åsikter möts. Istället så väljer vänstern censur. Istället för att bemöta meningsmotståndare med argument eller helt enkelt att undvika att läsa inlägg av människor man inte tycker om Så vill vänstern att dessa ska tystas, tas bort och censureras Vilket är precis vad som sker just nu Och frågan jag ställer mig är Hur kommer det här att sluta? Vad är det dessa människor, oftast vänstern, som högt hyllar denna censur egentligen vill? Kommer det sluta med att vi alla står som uttryckslösa robotar i led och upprepar samma mantra? Vänsterpolitik är det enda rätta, eller vänstens åsikter är rätt åsikter. Vad är det de vill åstadkomma genom att tysta och censurera profiler som är meningsmotståndare? När får man tycka? Vad ska man tycka? Vad får man säga och vad får man inte säga? Får jag ens säga det jag säger just nu? Men framförallt, vem är det som ska sätta agendan och bestämma det? Vad detta innebär rent konkret är att vänstern dels vill frånta individer deras yttrandefrihet och möjligheten att uttrycka sina åsikter. Det betyder också att de fråntar människor möjligheten att ta del av den informationen de vill ta del av, när personer de följer stängs av. Det innebär exempelvis också att SwebTVs 60 000 prenumeranter inte längre har möjlighet att ta del av den informationen som de tycker om på deras kanal. Det innebär alltså bra många fler människor än enbart den personen som tystas. Och i det långa loppet så drabbar det hela samhället. De stora techbolagen tar alltså ställning och begränsar yttrandefriheten och inte bara på vilket sätt som helst. De har valt att begränsa den till vänsterns fördel. Samtidigt som liberala profiler exempelvis för uppmana till knytnävslag mot meningsmotståndare på exakt samma plattformar. För det man måste fråga sig här, är, oavsett om man tycker om exempelvis Trumps twittrande eller kanalens webb-tv är följande. Vem ska få bestämma vad som är rätt att tycka? Vem ska få bestämma vilken kanal eller vilken person som ska tystas eller inte? Ska ledare på dessa bolag få göra det? Ska staten få göra det? Tycker man det så är det viktigt att man tänker än vända till. Eftersom företagsledare tenderar att bytas ut. Likaså styrande politiker. Och då är det förmodligen helt andra åsikter som inte längre är accepterade. Kanske dina. Vad kommer att hända den dagen då konservativa budskap och åsikter styr etablissemanget? Den dagen vänsterns åsikter riskerar att censureras och blockeras från det offentliga samtalet? Den dagen högen styr och får bestämma? Vill man då riskera att fortsätta censurera och blockera? Tycker man att det är lika befogat då när konservativa åsikter styr techbolagen? Jag förespråkar yttrandefrihet och jag tycker att Linda Snäcker ska ha lika mycket rätt att uttrycka sin åsikt Precis som Ulf Kristersson, eller någon annan för den delen Sen är det upp till mig att ta ställning till deras budskap, att säga emot Eller att helt enkelt välja att sluta läsa det de skriver Censur löser ingenting Och det är oerhört farligt om tystade av åsikter blir en norm i samhället Vad tycker du?